Ja, vi har ju flera exempel av liknande art när det har gått väldigt tokigt just på grund av den grundinställningen. Därför är det ju så viktigt att kunna förstå varandras grundinställning till ekonomi och vad som är ditt och mitt och vårt tillsammans. Och det försöker vi verkligen approchera i den första delen av boken. Så roligt att få spela in ett nytt avsnitt av The Compounding Lounge-podcasten där vi pratar finansiell frihet och investeringar. Och idag ska vi prata om din och din partners relation till pengar och hur du har det goda samtalet. Om du till exempel känner att du inte kan prata med din partner om pengar och ekonomi. Och med oss i studion har vi Leni Ekendahl och Emine Lundqvist. Och varmt välkomna. Tack. Det här blir ju vårt andra podcastavsnitt som vi spelar in. Precis. Och för de lyssnare som inte har lyssnat på vårt förra avsnitt, vilket jag starkt rekommenderar, skulle ni kunna berätta några små korta ord om er själva? Ja, till att börja med så är vi tre stycken som har skrivit boken. Just det, förlåt, det glömde jag. Ja, det är Eva. Eva Lundqvist. Och Eva har ju då epitetet ekonomen hos oss. Där hon då är, på grund av att hon är ekonom och jobbat med i bank, och nu sitter hon som vd på ett litet fondbolag. Och hon har jobbat med ängelinvesteringar och gör det fortfarande och sitter i några styrelser. Så det räcker väl till för att kunna få kalla sig för ekonom. Definitivt. Ja, då Leni Ekendahl har gått under epitetet journalisten. Och det beror på att jag har skrivit lite böcker tidigare. Men även jag sitter då i styrelser och särskilt inom kvinnohälsa. Men också jobbar med investeringar. Och så har vi ju skrivit den här boken tillsammans som handlar om ekonomi. Så att jag tycker hela mitt liv nu är mer ekonomi än journalistik. Mm. Och du, Emine? Ja, jag är advokaten. Och det finns ju en del advokatens råd i boken. Jag driver en egen advokatbyrå och har jobbat med juridik i över 30 år. Främst inriktad med skatterätt, men en hel del familjerätt och annat. Jobbar mest med entreprenörer. Även jag håller på med investeringar på olika sätt. Jättebra presentation. Och jag vet inte om jag nämnde det, men det är mindre viktigt. Jag heter Pablo och är en av medgrundarna till Stockson. Men jag tänkte bara prata, för vi ska ju prata om din och din partners relation till pengar. Och jag tänkte bara prata lite om min egen relation till pengar med min fru. Men nu är vi kanske inte ett jättebra exempel, för att vi flyttade ihop när vi var ganska unga. Hon var 18 år, hon gick på gymnasiet och jag var 21 år. Men på något sätt så har vi under vårt vuxna liv växt tillsammans och har på så sätt haft samma syn på ekonomi. Nu kanske hon tycker något annat när hon lyssnar på det här podcastavsnittet, men jag vill tro att vi delar 99% på synen när det kommer till ekonomi. Mm. Och i vårt förra avsnitt så började vi prata lite om det här ämnet. Men har ni några exempel från boken när det finns par som har jätteskilda syn på pengar? Jag vet inte om det är syn, men vi har ju flera exempel i boken där hur det drabbar olika när det händer saker i livet. Om man inte har pratat. Det finns ett jättehemskt exempel som är ett riktigt exempel som heter Ottilia och Trygve. Där hon arbetar gratis i mannens företag och det delar han med en annan, så att de har skrivit ett äktenskapsförord att det är hans företag. Och sen så bor de på en gård som han har ärvt som enskild egendom. Och sen när han träffar en annan kvinna så hon blir av med sitt jobb. Hon blir av med boendet och hon har inga pengar. Nej. Så att där, det är väl ett exempel på hur du kan, när man inte är medveten om sin situation och man inte pratar heller om saker. Och det här med om man nu arbetar gratis då i den andres företag. Varför då man inte har fått någon ersättning för det till exempel. Vad hade hon kunnat göra annorlunda? Hon hade ju kunnat för det första kräva en lön för det allt arbete hon har gjort. Och sen en avsättning till pension. Och att hennes avsättningar eller hennes kompensationssparande skulle ha varit enskild egendom. Och sen så borde hon ju kanske ha
krävt att hon också skulle ha någon del i värdestegringen av det här företaget, av värdet på det då, så att, som hon har hjälpt till att bygga upp. Ja, men exakt. För då hade hon dels när hon tagit ut lön fått i den allmänna pensionen och bidragit till det. Mm. Och sen som kompensation för att mannen hade äktenskapsförord på aktien i företaget, då hade hon kunnat privat spara extra. Precis. Mm. Och, men det är nog, jag tror, ett problem att kvinnor ofta ser ekonomin som vår ekonomi och vi. Kvinnor tänker ofta vi och männen tänker ofta jag. Mm. Och det är väl någonting som vi har diskuterat i boken. Och det här blir ju väldigt tydligt då att hon har ju tänkt vi och hon har tyckt att hon hjälper till och det är vi som gäller. Men du säger vi i hemmet? Vi i hemmet, ja, precis. Ja. Vi i relationen. Ja. Medan han har tänkt mer jag. Ja, där är mitt företag, ja, min baby. Precis. Mm. Mm. Ja, vi har ju flera exempel av liknande art när det har gått väldigt tokigt just på grund av den grundinställningen. Därför är det ju så viktigt att kunna förstå varandras grundinställning till ekonomi och vad som är ditt och mitt och vårt tillsammans. Och det försöker vi verkligen approchera i den första delen av boken. Mm. Och i den andra delen, då handlar det mer om hur man kan ha det här goda samtalet med sin partner. Stämmer just det? Precis. Mm. Ja, det är den sista delen i boken egentligen som handlar om goda samtalet. Innan det har vi lite annat däremellan. Mm. Vad har vi däremellan? Vi har ju först, vi har en inledning som vi har pratat om det här. Vad har du för förhållande till pengar? Men sen kommer ju något som heter ett kapitel, eller del 1, som handlar om hela livsresan. Mm. Som då beskriver från det att du flyttar hemifrån, du blir sambo, gifter dig, får barn, kanske skiljer dig, lever själv, går i pension och dör. Mm. Och någonting mer kanske däremellan som jag har glömt bort. Men igen, och där är det mycket juridik i de här kapitlerna. Liksom vad behöver man för dokument och vad gäller? Vad ska du tänka på? Mm. Och sen kommer vi in i nästa del, eller hur, Leni? Ja, den handlar ju om att spara, placera eller investera. Mm. Och då kommer man genast in på att för att kunna förstå de begreppen så måste man också ha koll på sin budget. Mm. Så vi går ju ganska noga igenom hur man lägger upp sin budget och listar ut var fallgroparna är någonstans. Och sen försöker bedöma hur ska jag hantera den här budgeten? Behöver jag öka mina intäkter för att kunna verkligen spara till någonting för framtiden? Och hur ska jag då sen göra när jag vill sätta igång att investera? För kvinnor är ju duktiga på att spara. Mm. De kan möjligtvis vara duktiga på att placera. Om de har en liten, ärvt kanske någon summa pengar, så gärna över den till en bankman eller till en pappa eller bror eller närstående. Men att göra just de här egna besluten, fatta de egna besluten och våga investera. Mm. Sätta in en liten summa i aktier. Mm. Det är ofta ett väldigt stort steg. Mm. Och där försöker vi hålla läsaren i handen, verkligen gör så här, prova det här, tänk så här. Mm. Så hoppas vi att fler och fler kvinnor ska ta tag i det här. För det handlar ju väldigt mycket om att äga. Att vi kvinnor inte äger någonting. Mm. Och när vi började skriva den här boken så kom det en rapport från en grupp som kallar sig för Ownership. Det är en tankesmedja, unga kvinnor. Där man då har gått in och tittat på hur ser ägandet ut i Sverige. Mm. Och det gör ingen kvinna glad. Nej, hur ser de siffrorna ut? Jag kan inte de exakta siffrorna, men man kan säga att männen äger i princip dubbelt så mycket som kvinnor gör. Okay. Ja. Mm. Och tittar man på en sån enkel sak som till exempel vad händer vid en skilsmässa när män som har barn, de bor i ett boende där de äger det boendet, bostadsrätt eller en villa, medan kvinnor som skiljer sig till större del bor i hyresrätter, alltså inte äger sitt boende. Nej. Och bara det är ju väldigt markant. Och sen kan det också vara så att männen äger fonder eller aktier, medan som ni sa, kvinnan har istället sparat pengarna på ett sparkonto. Mm. Och i ett äktenskap så ska man ju egentligen dela upp allting. Mm. Så, men är man sambo så behöver man ju inte dela upp det. Så om man inte är gift och är sambo, då det är en skillnad där. Ja. Men innan vi kommer in på det goda samtalet också, som är del 4, så finns det ett kapitel som handlar om karriär, del 3. Mm. Där vi går ganska mycket in kring det här med karriär och hur man ska tänka. Och vi lägger ju absolut inga värderingar i de livsval man gör, utan
Det är mer att man ska ha koll på sin situation. Mm. I det kapitlet så pratar vi också om det här med entreprenörskap. Starta enskild firma eller vara ett aktiebolag för någonting. Och jag förespråkar ju verkligen att man ska fundera på om man inte ska ha ett aktiebolag från början och skippa det här med enskilda firman. För det tycker jag är en kvinnofälla. Varför det? Det är svårt att bygga upp ett kapital i en enskild firma. För du skattar allt för allting, för hela vinsten. Så att det blir ju ditt överskott. Så att du bygger inte upp någonting i den enskilda firman. För den är du. Mm. Och börjar den gå bra så betalar du, då skattar du nästan bort allting. Så att, jag tycker att män startar i högre utsträckning aktiebolag och kvinnor startar i högre utsträckning enskild firma. För man tror att man tar mindre risk. Men egentligen tar man större risk för att det är jag själv som blir personligt ansvarig om något händer. Mm. Och varför det är så kan man ju fundera väldigt mycket över. Hur kommer det sig att det har blivit så här att kvinnor tar den... sätter på sig både livrem och hängslen när hon ska göra någonting som innefattar ekonomi. Men vi har försökt approchera det lite grann genom att faktiskt intervjua en man i boken som gör en liten historisk reflektion tillbaka. Det heter Jösses flickor, skrivet av Ronna Fagerfjäll som var en före detta chefredaktör på Affärsvärlden. Och där beskriver han lite grann hur det har sett ut historiskt för oss kvinnor. Och att vi inte har av kutym hanterat pengar egentligen. Men han skriver också en liten en brasklapp till oss kvinnor. Mm. Vilket är att hur ska vi någonsin kunna bli riktigt jämlika med män om vi inte äger någonting? Mm. Om vi inte har en egen god ekonomi. Och har koll på ekonomin. Så att det är liksom den sista delen där för att vi ska kunna bli riktigt jämställda. Ni har ju något citat i boken där ni skriver... att man ska äga. Men ni skriver någonting mer, men jag kommer inte på det riktigt nu. Ja, det är ett av våra tips som är börja äg, sluta att inte äga. Just det, så var det. Mm. Och det är ett av fem tips. Och de andra tipsen har vi ju berört lite grann då, i lite längre ordalag. Men till exempel skil dig klokt. Mm. Se din ekonomi som din. Mm. Börja pensionsspara nu, inte sen. Det var fem, va? Ja, sen är det ha aktiebolag och inte enskild firma. Ja, just det. Nog så viktigt allihopa. Men sen kommer vi den här fjärde delen då som handlar om det här samtalet. Hur man ska prata med sin partner om. Vad har ni för tips där? Om jag känner att... för att jag vet till exempel min pappa och hans fru. De har helt och hållet olika syn på pengar och hur man ska hantera det. Men hur kan man... där, vad har ni för tips där? Hur ska man börja inleda ett samtal? Egentligen så tycker jag man ska ta till sig den första delen av boken då först innan man tar det där samtalet och fundera lite grann och kanske ha det som en inledande diskussion nästan mellan alltså vad har du för förhållande av pengar? Vad är det för minnen av vad du har fostrats till att tycka, tänka och hantera pengar? Bara den diskussionen kan vara ganska spännande och lite rolig. Så här var det när jag var barn. Mm. Så här har det präglat mig fram. Och nu när vi sitter här så upptäcker jag att jag kanske fortfarande är styrd av de faktorerna. Och börjar man i det så får man ju liksom en lättsam ingång i förhoppningsvis i ett kanske lite svårare ämnesområde då. Vilket kan vara då att man vill tala på riktigt om pengar med varandra. Mm. Vad ska vi göra? Hur ska vi lägga upp det här? Ja. Och när man känner sig redo inför det steget, vad ska man göra då? Ja, det handlar ju lite grann om att sätta upp liksom, stunden. Ta tid på sig att bestämma sig för nu vill jag verkligen på riktigt tala med min partner om det här. Mm. Det här samtalet kan ju börja från kvinnans sida. Eller det kan ju också vara så att mannen vill ta det här samtalet. Mm. Men att man sätter sig ner verkligen och säger så nu vill jag ta mig tid att prata om de här sakerna. Och det kan mycket väl vara så att man har kommit till insikten om att jag vill förändra någonting. Det kanske är så att jag aldrig har pratat pengar med dig tidigare och det är du som har skött räkningarna och så vidare. Men nu skulle jag vilja sätta mig in i det här verkligen. Mm. Vad gör vi i vår familj med våra pengar? Vart går de någonstans? Ja. Och det här kan ju vara svårt för det kan ju vara så att partnern reagerar då, men vadå? Varför vill du prata om det helt plötsligt? Ska du skilja dig? Ja, ska du skilja. Eller misstror du mig, hur jag sköter? Exakt. Ja. Men det handlar ju inte om det. Nej. Nej. Det handlar ju inte om det, utan det här handlar egentligen om att bara bli lika insatt i
och kunna ta jämlika beslut. Mm. För det är ju ändå så att om det är så att mannen hanterar pengarna och kanske dessutom tjänar mer, vem får då sista ordet när det gäller att man ska ta ett beslut om kanske köpa det där radhuset som man har drömt om och så vidare. Mm. Om jag vet att jag har lägre lön och jag har inte intresserat mig för ekonomi, och så ska vi helt plötsligt diskutera ett ganska stor investering för familjen. Mm. Vems ord väger tyngst? Mm. Och där vill man ju ha en jämlik dialog. Mm. Och då måste man ju skaffa sig den genom att man har ett bättre samtal sinsemellan. Mm. Vi har ju byggt upp det lite grann som en teaterpjäs i kapitlet. Hur... om den ena bångstyrige Bengt, ja. Om han då inte alls vill prata pengar, hur ska man kunna tänka då? Mm. Hur ska man kunna inleda och hur ska man ändå försöka få till det där samtalet? Mm. Och jag kommer inte ihåg vilka namn jag kallar dem, men jag kan kalla dem nu för liksom misstänksamma Mats då, som kanske, som du sa tidigare, genast blir jättenervös och tror att det finns en baktanke bakom det här. Ska du skilja dig eller har du träffat någon annan? Ja. Vad ska det vara för någonting? Så hur kan du skapa trygghet och tillit mellan er två i det här samtalet? Mm. Så att partnern förstår att men det här är på riktigt. Mm. Och det handlar om oss. Och inte om några andra saker. Mm. Och jag känner ju också att, för jag har läst, jag har inte hunnit läsa hela boken ännu. Men jag känner att den här boken tilltalar även oss män lika mycket som kvinnor. Absolut. Ja men tack. Ja, det tycker vi också. Ja, nej, men definitivt. Ja, men till exempel allt från början om hur ska man göra, vad ska man tänka på när man flyttar hemifrån, om man flyttar ihop med en rumskompis tills att man flyttar ihop med sin sambo eller en flickvän eller pojkvän. Eller, ja. Men även, nu har jag bara läst innehållsförteckningen för vad som kommer att komma i slutet, men hur man ska driva företag till exempel. Mm. Det gäller ju alla. Mm. Men det jag ville komma fram till var att även jag som man, för i vårt hem så är det jag som tycker om att betala räkningarna. Även fast min fru har full insyn och vissa månader om året så får hon också betala. Bara för att se till att hon också har koll på läget. Men jag som man kan också tycka att det är skönt att ta upp det med min partner. Att kunna avlasta mig själv så att jag inte sitter där med den här bördan att sitta på kvällen den 24 och betala alla räkningar in i sista minuten. Mm. Och svettas över om pengarna räcker eller inte. Eller hur mycket ska man spara och ja, det ena och det andra. Mm. Så det kan ju vara även åt andra hållet att jag kanske vill ta upp det här goda samtalet med min partner. För att jag vill släppa ifrån mig lite ansvar. Mm. Ja, just det här till delat ansvar. Ja. Och då, har man inte haft det så tidigare så måste man ju också förstå att det är en process. Det tar ju liksom tid att skapa förändringar i vårt varande tillsammans. Många tror ju kanske att nu tar vi det här samtalet. Åh, nu är det klart. Mm. Nu är det över. Men så är det ju inte. Utan sen är, det kommer ju fortsätta sen. Och behöver fortsätta under en lång tid och resten av ens liv tillsammans. Mm. Och det är kanske det som många tycker är svårt, att göra den här förändringen som ska vara så varaktig. Mm. Jag tycker att problemet kanske är lite större än så, för att vi kvinnor är ju dåliga på att prata ekonomi. Vi pratar inte ekonomi med varandra heller. Så. Och det är väl någonting som jag gärna vill slå ett slag för, att jag tror aldrig att jag har varit på någon tjejmiddag genom alla dessa år där vi har pratat pengar eller pratat vad gör du med dina investeringar, vad gör du med din pension eller någonting sånt. Vi har aldrig gjort det. Så jag tycker att vi kvinnor är dåliga på det överlag. Så jag skulle verkligen vilja uppmana alla kvinnor att börja prata pengar med varandra. Starta aktieklubbar och skippa det här med syjunter och tjejmiddagar och bokklubbar. Om ni inte diskuterar money honey då förstås. Precis. För det är okej tycker jag. Ja. Men börja prata med varandra. För att just det här att få tips om pension och ja, hur man ska tänka, det hade ju varit guld värt om jag hade fått det för ett antal år sedan. För det är ju ens egen framtid som ja, vi pratar om. Precis. Och, man kan verkligen hjälpa varandra. Ja. Och jag tänker också, vi män, så fort vi är på en middag eller i kafferummet så pratar vi direkt om hur går det för dina aktier. Och vad ja, men det är helt otroligt. Ja. Ja. Och jag har aldrig pratat med en kvinna om investeringar. Nej. Sen kan det kanske bero på att
Ja. Nej, jag vet inte vad det kan bero på. Nej. Men du kan ju prova i framtiden. Det ska jag definitivt göra. Det ska jag göra. Ja, så jag tycker att just det här att prata pengar, det är intressant som du säger då, att ni killar, ni pratar ju direkt, men jag upplever inte att vi tjejer, vi kvinnor gör det med varandra, utan det är, ja, det är inte det man pratar om. Nej. Och det är väl någonting som vi hoppas med boken, att inspirera, att man kommer igång och kan bli lite mer intresserad. Ja. Det har ju kommit en del roliga initiativ från kvinnor. Unga tjejer som jobbar med daytrading och investeringstips och så vidare på Facebook av olika slag. Och det kan vi ju bara rekommendera, att börja följa med. Med en sån, och lyssna till att börja med om du känner dig osäker. Och se vad de pratar om. Och sen att börja med det som man faktiskt då förstår. Mm. Om man nu bestämmer sig för att jag ska våga köpa en aktie, så om man gillar design eller kläder eller någonting sånt, att man då kanske investerar i ett bolag som håller på med just det, som kan ju vara Hennes & Mauritz eller någon annan firma av det slaget, där man känner att här känner jag mig hemma. Ja. Det finns jättemånga influencers på Facebook och Instagram och poddar som man kan lyssna på. Som man kan få inspiration av. Ja, och sen gå ihop några kompisar och börja tillsammans och investera. Ja. Det, så istället det tror jag. För sparbruden så kan det vara sparbrudarna. Mm. Precis. Oh. Ja. Det kanske inte jag kan starta ett sånt konto. Men har ni fler bra tips? Ja, jag tror att man ska liksom tänka på det här, om man nu sätter igång det här samtalet med sin partner. Att då är det ju respekten för att vi tänker kanske olika och vi har levt olika. Men nu ska vi skapa någonting som ska bli vårt gemensamma samtalsämne och gemensamma värderingar runt det här. Och att man kanske till och med ger varandra en liten hemläxa. Kan inte du fundera på det här? Vi skulle kunna mötas på den här punkten. Så funderar jag på det här, hur vi ska göra. Så tar vi ju nästa samtal. Mm. Så att man med det också håller igång tankeverksamheten och förändringsprocessen. Mm. Kanske inte, jag tycker tajmingen kanske är viktig. Kanske inte ska ta det samtalet en fredagkväll om man är jättetrött efter veckan, har druckit två glas vin och är ganska, ja, ganska slut. Fundera på vad som är en bra tajming och sätta sig ner och prata. Mm. Jag minns när vi fick vår son för 3 år sedan, så vi kunde oftast diskutera sent på natten när vi var supertrötta. Mm. Och vi kunde då diskutera väldigt mycket. Och då införde vi det som en regel att efter ett visst klockslag så ska vi inte prata om allvarliga saker. Nej, men jag tror att det är bra. Ni låter ju verkligen som en så här mönsterrelation, tycker jag. Tack. Vi har verkligen klarat av de här bitarna, så det är ju fantastiskt. Men ni har ju fått växa upp tillsammans då och ta in i det här. Men jag tänker på par där det har varit annorlunda under kanske 10, 12, 15 år. Ja. Och man har satt sina rutiner. Att hur svårt det kan vara att ändra dem till någonting annat. Om det är den ena parten som har liksom skött ekonomin i 10, 15, 20 år, så ska det helt plötsligt den andra då börja engagera sig. Det är en uppförsbacke, men jag tror att det är inte omöjligt. Man måste bara hantera det på rätt sätt. Jag kan ju bara tänka mig bonusfamiljerna som ni också skriver om i boken. Mm. Hur man gör då, för man kommer från en familj och så ska man till en annan familj och så ska man, ja, man kanske har helt och olika åsikter. Mm. Verkligen. Den är svår. Ja, och man kanske tycker att den andra parten skämmer bort dennes barn, liksom, eller sina barn väldigt mycket. Mm. Och man själv har en helt annan inställning till ekonomi, och det där kan verkligen bli konflikter naturligtvis. Mm. Ja. Men som med allt så är det ju kommunikation som gäller. Ja. Och med de orden så tror jag att vi måste avrunda för idag. Och jag måste tacka er jättemycket för att ni kunde närvara på det här avsnittet. Tack. Tack för att vi fick komma. Och tack alla lyssnare som lyssnade på det här avsnittet. Tack.